Nobody told me about the secret. Can you keep a secret? How I turn my life this way. I am you, you are me. In this double life, I have the power to be. I need a place for me. We are more than we are. We are everything we want to be today. So grab the key and lock the door. Elefantprinsessan. Den kungliga elefanten. Anala, sluta tjafsa nu. Rent vatten är bra för din hud. Du daltar menar för mycket. En rättelse, prinsessa. Det här är inte att dalta. Dalta gör vi på onsdagar och lördagar. Idag, tagning. Hon får hudbehandling oftare än jag, Kuru. Hon måste se fin ut på den kungliga elefantfestivalen. Idag, i Manjipur. Och är det typ en allmän helg eller vadå? Viktigaste helgen i den manjiporiska kalendern. En gång om året tävlar folket om den kungliga elefantens gunst. Gunst? Hur då? De defilerar förbi och skänker gåvor. Ah, vilken lyckos då. Den lyckliga personen som Anala rör vid med sin snabel får ett ben. De får önska... Elefanthumor. Personligen tycker jag inte det är så kul. Du, vinnaren. Den person som man alla väljer. Vad vinner den? Det är det bästa av allt. De får önska sig något. Wow, häftigt. Men tyvärr blir inte elefantfestivalen riktigt detsamma i år. Drottningen brukar bevilja önskan. Så vem gör det i år då? Ja, precis. Någon av de äldsta antar jag. En stor ära, men det... Men... Jag kan göra det. Ska du resa till Manjipur? Ja, jag kan bevilja önskan. Prinsessan, det skulle betyda väldigt mycket. Det är hemskt generöst. Omar lär bli... Och sen är en stor fest och... Det är mycket speciellt. Ja, jag kommer definitivt. Underbart. Jag informerar det äldste. Men Kuru, vänta. Varför hålls festivalen idag? Det är Analas födelsedag. Du måste försäkra mig, Kuru. Det här är väl ingen skämt? Jag skojar inte om sådana saker, Omar. Prinsessan kommer att komma hit. Oh, underbart. Betyder det här att prinsessan äntligen accepterar sina kungliga plikter? Hon vänjer sig vid tanken. Och den här festen verkar sanslös. Låter coolt. Får vi komma? Såklart! Hej, Marcus. Inga? Prinsessan till festivalen. Tja... Berätta, Kuru. Ryktena stämmer. Prinsessan kommer att närvara. Och hon beviljar önskan? Ja, prinsessan beviljar önskan för den som Anala väljer. Kommer hon behöva juveler? De fjäskar bara man nämner prinsessa. Boskap. Ovet är precis. Du kanske skulle omvärdera beslutet och inte vara med på festen. Prinsessan, det här är din inbjudan till festen. Förvara den väl. Det här är något mycket sällsynt. Kommer det bli någon musik på festen? Det är en stadsangelägenhet. Jag kan vara DJ. Jag sa till Amanda och JB att de gärna fick följa med. Tyvärr, prinsessan, men det här är en högtidsdag. En fest på palatset är inte rätt plats för oinbjudna gäster. De är mina vänner. Det är strängt förbjudet. Inbjudan är ett måste. Jag har massor att ta i tur med nu. Anala kommer att hämta dig och bara dig. Jag är hemskt ledsen. Regler är regler.
Åh, vad trist. Kanske. Kanske inte. Haha, yes. Säg inget till Kuru. Kush. De kommer snart att anhålla. En liten stund bara. Vi hade varit här i tid. Om inte Amanda hade bytt kläder typ 17 gånger. Du, jag bryr mig i alla fall om vad jag har på mig. Okej, hörni. Nu är det dags för Anhala Express. Kom igen! Kom igen! Ja, vi tre, ja. Till palatset. Varför tog hon oss inte direkt till palatset? Jag vet inte. Hon kanske är emot det här. Men Alex, jag har högklackat. Kom igen! Det är bra att röra på sig. Cosma! Hur är läget? Åh, jag saknar dig. Jo, men kan inte vara på två ställen samtidigt. Vad kul hade det varit. Johan! Hej, Amanda. Vilken överraskning. Välkommen, prinsessa. Hej allihop. Kungliga hälsningar och sånt. Det är ett privilegium och en ära att du deltar på vår festival. Jo, visst, det är såklart. Men vi är för parta. Ska ni vara med på den kungliga festen? Åh, oh, tänk om man fick det. Vadå? Häng på. Ja, häng på du också. Tyvärr, så fungerar det inte. Den kungliga festen är inte för vanligt folk. Vadå? Så ni får inte vara med på festen? Vi har inte den rätten. Jag är prinsessan och härmed bjuder jag in er. Wow, min deal, Alex. Här är en till dig. Och en till dig, snygging. Oj, vad den är vacker. Och en till dig. Jag är lite sen, så vi får träffas i palatset. Vi ses där. Och där får du en. Det ska bli jättekul. Inte till dig. Jag också komma. Det är så himla kul. Skoja bara. En till dig. Varsågod. Prinsessan, är du här? Men till kärnegivandet? Ja, nej, det behövs inte. Jag är bara här för festen. Ja, såklart, men mycket måste förberedas. Vadå? Du måste ha formell klädsel. Ta genast hand om prinsessan. Men vad är Kuru? Jag trodde han skulle vara här. Kuru har andra plikter. Sätt lite fart. Folket står visst redan och väntar. Folket längst fram har varit här i 3 dagar. Du måste vara försiktig, Kuru. Juvelerna är helt unika. Eftersom det gör det möjligt för Anhala att forsla människor mellan världarna finns det de som gör vad som helst för att stjäla dem. Lita på mig. Jag bevakar dem. Tack. Ni kan gå nu. Ser jag okej ut? Prinsessa, ni är perfekt. Ska vi göra entré då? Jo, Alex! Spana in bruden! Känner du de här människorna? Ja, det här är mina vänner. Amanda, JB, Cosma, Johan och de andra. De ska vara med på festen.
Prinsessan, det är tyvärr inte möjligt. Jo, det är det. Det är mitt sällskap. Hur så? Hon har tagit med sig sina vänner till festen. Och vissa av dem är inte ens manjiporianer. Men hur fick de tillstånd? Intressant. Prinsessan Lilio Kalani, detta är Maha, det äldste. Om ni ursäktar. Tjena, kul att träffas. Allt bra? Hej! Tjabba! Kallar ni det här musik? Det här kan man inte dansa till. Ni vet ju inte hur man partar. Hur kunde de där komma in? Så, finns det några läckra killar här? De har inbjudningar. Det kanske inte var så klokt att bjuda vännerna. Det är lugnt. Här kan behövas lite energi. Ja, på tal om det. Jag ser inte min besvärliga kusin här någonstans. Varsan? Med tanke på hans senaste indiskretion kanske det är bra. Lord Varsan. Tillåt mig gratulera, kusin. Du är väldigt lik en riktig prinsessa. En fin iakttagelse. Jag hoppas du inte blev kränkt eller upprörd över vårt senaste möte. Jag utsatte faktiskt bara prinsessan för ett test. En prinsessa av Manjipo måste besitta vissa kvaliteter. Ja, om det nu var ett test så kommer jag inte ihåg det. Såklart. Ursäkta. Prinsessan. Har du sett Kuru? Tjänare på Kurus nivå är inte inbjudna. Vad är det för dumheter? Han är min vän. Hur som helst. Sån är lagen. Det nöjer jag mig inte med. Okej, jag vill att du hittar Kuru och bjuder honom till festen. Han ska vara här. Kuru, man kallar på dig. Till vad då? Till palatset. Till festen. Prinsessan kräver att du närvarar. Jag? Ja, jag tyckte också att det lät vansinnigt. Men jag får inte lämna min post. Tror du att jag hittar på, Kuru? Det är en kunglig befallning. Sluta med det du gör nu och följ mig. Nu! Cosma, kolla här. Jag tror inte musikerna skulle gilla det där. Jo då, kom älskare. Spelar du? Så fort jag får chansen. Thank you.
Vad är de håller på med? Det är lugnt, jag har bjudit dem. Nej, det är inte lugnt. Sätt stopp för det. Det är fel. Kuru, slappna av. Det är ju fest. Wow, Kuru, så du kom. Det här är mitt fel. Jag bjöd in dem. Det här är en skandal. Är det så här en prinsessa beter sig? Anala! Det är en varning. När får vi se prinsessa? Och varför denna väntan? Var är hon? När ska ceremonin börja? Det här är inte rätt. Anala har inte ens på sig huvudtyget. Kuru. Vi har väntat i en evighet! Snälla, ha tålamod. Ceremonin ska alldeles strax börja. Omar. Sätt på den. Nej. Var är... Jag vet inte. De var här när jag la ner huvudbonaden. Vad är det? Är det något som har hänt? En juvel. En av de tre som gör det möjligt för Anala att forsla människor mellan världen är borta. Går det att få ny? Nej, det är omöjligt. Värdet på de här magiska juvelerna går inte att uppskatta. Det finns inga andra. Jag varnar dig. Du lämnar din post. Bara för att jag gav order om det. Snälla Omar, du kan inte skylla på Kuru. Du har din del av skulden här, prinsessa. Men det var Kurus sak att skydda juvelerna. Han misslyckades. Så hans straff blir betydande. Du borde tänka på din hållning, Diva. Bröstkorg upp. Andas in. En juvel från Analas huvudtyg. Någon har stulit den. En makalös tragedi för Manjibor. Ja, så till livet. Men herre, med den där juvelen så kan man resa till den gamla världen. Men han kan ju det. Och väl där kan man göra vad som helst. Att inte jag stal den där juvelen. Du kanske skulle ha dina öron öppna. Lista ut vem som stal den. Föreslå ett byte. Ja. Har ni förstått? Ni kan hämta honom. Kuru, det är inte ditt fel. Jag måste följa med om prinsessan. Sån är lagen. Men vad tänker de göra med dig? Bestraffningen står i relation till brottet. Och brottet kan inte vara värre. Vad kan det betyda? Har ceremonin startat? Nej, så där ska den ju inte bete sig. Nej, verkligen inte. Anala har gjort sitt val. Sån orättvisa! Han stod ju inte ens i kön! Vår lag är vår lag.
Den kungliga elefanten har tagit sitt beslut. Det här årets utvalde är Kuru. Enligt traditionen frågar jag den utvalde: vilken är din enda önskan? Jag vill bara återvända till den gamla världen med prinsessan och fortsätta förbereda henne för hennes framtid och tjäna henne på det sätt hon önskar. Och nu så ber jag prinsessan av Manjipur att bevilja din önskan. Kuru, enligt kungligt påbud, din önskan beviljas. Inte nu, jag är din tjänare. Ursäkta. Jag vill be om förlåtelse för det som hände. Jag har gjort förskräckliga misstag och jag ber om ursäkt för alla problem jag ställt till med. Jag uppskattar din ursäkt. Men det äldste har tagit sitt beslut. Du är inte redo att beträda tronen. Du återvänder till din värld och fortsätter din inskolning. Jag hoppas Kuru ska vara tydligare i fortsättningen. Hör på nu, Omar. Jag har bett om ursäkt. Jag hade fel, det vet jag. Men allt är knappast perfekt här i Manjipur heller. Jag tror, om du är ärlig mot dig själv, att du inser att saker behöver förändras här mer. Så Anala kan fortfarande resa, även utan den saknade juvelen? Självklart. Anala äger magin. Juvelen gör att hon kan ta med sig andra. Coolt. Men om det är så att din kusin Varsan har stulit juvelen, bör du vara vaksam. Jag är inte rädd för honom. Det är jag. Nej, jag måste duscha. Japp, jag behöver ett bad. Vi ses. Det känns inte bra. Anala fick ju inte ens en födelsedagsfest. Nej, och hon brukar få mängder av gåvor i Manjipur. Det är tradition att ge henne en gåva för varje år hon har fyllt. Och hur gammal är hon nu? 604. 324. 325. 326. 327. Tänk att hon skulle vara så förtjust i gelégodis. Elefanter har en förmåga att alltid överraska. 328. 329. 330. 331. Hon tröttnar visst aldrig. Nej. You and me in the sky.